kanske hade varit skönt om någon så där riktigt tag igen frågade hur man mådde. Hur mådde du? Jag mådde. Det är bra. Det måste vara så det alltid har varit! Gisla! Gisla! Vad fan är det som alltså, när jag klipper ihop det här så är det inte som att jag kommer försöka framställa dig som något freak eller någonting. Nej, varför skulle du göra det?